Hej på er vänner, välkomna till den här videon. Den här videon ska handla om det som ligger i den här lådan. Och vad är det i lådan då? Jo, det är en hoppfällbar 20-tums elcykel. Perfekt att ha till husbilen eller ta med i vanliga personbilen och så vidare. Och förhoppningsvis när jag har packat upp och monterat den här cykeln kommer den se ut så här som ni ser på den här bilden. Som sagt var, jag kommer ta upp den, montera ihop den. Vi kommer gå igenom egenskaper, prestanda. Jag kommer berätta mer om just det. Så ja, är ni intresserade? Häng på så kör vi. Ja, så där mina vänner. Där har vi cykeln. Det som låg i lådan ligger nu där, som ni ser. Och det som medföljer är en liten, ja, som ni ser till vänster här så har vi monteringsverktyg, nycklar. En nyckel till batteriet. Kommer visa mer sen hur allting funkar. En låda här. Garantikort. Man skannar en QR-kod, registrerar sig som ägare. 1 års garanti är det på den. Trampor, mera verktyg, insektsnycklar, batteriladdare till batteriet då. Så att det jag gör nu, det är att försöka få ihop den här cykeln då. Och det jag märkte också, det är att man får pumpa däcken också. Det kommer upp en flagga här som ni ser i bild. Och de har gjort själva en monteringsvideo på YouTube angående steg för steg hur man får ihop den här cykeln bra. Jag har själv tittat på den. Så det jag gör nu, jag tänkte jag skulle klocka mig själv att ta tid då. Hur lång tid det tar för mig att sätta ihop den här cykeln. Men vill ni så tryck på den här flaggan och titta på deras monteringsvideo då. Men nu kör jag. Nu monterar jag ihop den och så tar vi egenskaper och prestanda, känner och klämmer på cykeln efter jag fått ihop den. Så där, då är den hoppmonterad. Elcykel T1 heter den. Och den går under elcykel för att motorn, det finns ingen gas utan motorn hjälper till när vi trampar. Så då går den under svensk lag som elcykel. Som sagt var, jag har pumpat bak- och framdäck med 2,5 kilo lufttryck. Stödben på där bak ser ni. Sen är det ju så att den här har liksom ingen broms bak. Utan de sitter på handtagen här. Så här har vi bakbroms. Frambroms. Som ni ser, det rör sig där. Här ser ni en indikation. Det är 2 gröna lampor där. 3 gröna lampor, då är batteriet fulladdat. Och apropå batteriet då. Så sitter ju det här, som ni ser. Och här laddar vi ju då ifrån laddaren. Den ligger där. Den här. Och den andra in i elnätet då. Och cykeln är IP54-klassad. Vi har lås där till batteriet, nyckel som ska in. Vi kan ta ur batteriet då. Lyfta ur det bara rakt upp och ner. Ganska behändigt om man nu ska ladda, ta in det och ladda. Vi har framlykta som vi aktiverar genom den gröna knappen där. Håller inne den 3 sekunder så hoppar lampan igång. Baklampa. Trycker vi på den så lyser det. Trycker vi en gång till så blinkar det. Trycker vi 3:e gången så slutar det. Bak här så ser ni Shimano. Shimano-växlar är det på cykeln faktiskt. Och där ser ni också skivbroms bak och fram. Shimano-växlar har vi här. Växelförare. Växlar ner. Växlar upp. Växlar ner. Och växla upp.
Stötdämpande sadel har vi. Ifall det är lite gropig väg så får vi en mjuk, stötenfri eller dämpad färd då. Här har vi, ni hör, ringklocka. Som sagt var, 1 års garanti. Och batteriet 36 volt, 10 ampere-timmar. De säger att vi kan cykla 55 kilometer innan vi behöver ladda. Och ska vi ladda batteriet med laddaren har vi ett urladdat litiumbatteriet som ser där. Om det är urladdat så tar det 5-6 timmar att ladda upp det. Motorn där är på 250 watt och en maxhastighet på 25 kilometer i timmen. Och vi får väga max 120 kilo om vi ska cykla på den här cykeln. Som jag sa i början så är det 20 tums hjul då. Shimano-växlar, skivbromsar, fram- och bakbroms på handtagen. Men ja, nog sagt om det här. Nu tycker jag att vi ger oss ut på vägen och cyklar lite. Häng med! Ja, då tar vi oss en tur. Sådär. Och som ni ser så växlar vi upp med knappen och pekfingret. Och så växlar vi ner med tummen. Väldigt skönt att växla så. Ja. Det jag märker, nu kommer det som en backe nu. Och ju mer kraft jag lägger på själva tramperna, desto mer kraft kommer från motorn. Och det är skönt tycker jag. Att han känner av. Shimano-växling. Alltså, den växlar jättebra. Inget knas. Utan enkelt och bara peta i nästa växel med pekfingret här. Nu har vi den på högsta. Underbart att bara få hjälp när man vill ha hjälp. Med kraft upp för en backe eller någonting. Och 25 kilometer i timmen. Ja, det gör den absolut. Jajamän, nu cyklar vi in och så ska vi kolla lite på hur den är att fälla ihop. Vi testar nu och eftersom den är hopfällbar och vi kan ta med oss den i husbil så ska vi testa att fälla ihop den. Och det är 2 moment. Vi ser där ett handtag och där ett handtag för styret då. Så först fäller vi ner själva styret och sen viker vi ihop cykeln då. Så jag testar det nu och så visar jag hur stor eller hur liten den blev. Häng med! Ja, som ni ser, det gick jättebra att fälla ihop den. 2 moment bara. Styra ner och sen vika ihop den. Så blev han så här liten. Och jag menar, den här kommer ju in i en husbil utan problem. Eller en vanlig personbil. Det är ju bara att lyfta igen. Som sagt var 22,5 kilo. Det är bara ta tag och bära den. Vill man ha den ännu mindre så är det egentligen bara att ta bort och lyfta bort sadeln. Ja, imponerande. Häftigt. Ja, så där mina vänner. Det var allt från mig den här gången. T1 elcykel. Vill ni läsa mer eller gå ut och kolla lite mer angående prestanda egenskaper för just den här T1, så under den här videon, i videons beskrivning, så finns det en länk. Klicka på den så kommer ni till just hemsidan där ni kan läsa mer och köpa den här ifall ni vill ha den. Jag tycker om den. Den var trevlig. Mycket trevlig. Shimano-växlar, skivbromsar, litiumbatteri, går snabbt att ladda. Går ut, ta ur också, det gillar jag. Man kan enkelt ladda den. Som sagt var,
Under den här videon så finns det en länk. Klicka på den, läs mer. Ha det gott! Hej då!